Välkomna tillbaka allihopa, Life Momo här. För den här videon idag har jag lite sköna gäster med mig. Jag har Kiko här till höger, jag har Gabby längst ner till vänster och jag har såklart Versace Doss här. Vi har drivit lite med folk på stan, så let's get to the video. Ursäkta, oj, det här är en dotter. Hon var jättefin, jag tänkte bara fråga om jag får hennes nummer. Eller är du upptagen? Nej. Är det så? Nej, jag är inte upptagen. Är du inte upptagen? Nej. Okej, men vad heter du? Frida. Momo. Hallå, vad är det här? Nej, jag håller bara att prata med henne. Varför pratar du med henne för? Nej, men vi har gjort slut alltså. Jag visste. Vad händer? Vad heter du? Jag heter Gabriella. Jag heter Carl. Alltså jag tyckte bara du var fashion. Kan jag sätta mig? Ja, visst. Ja, ursäkta. Alltså kolla, du vet, jag har gått runt hela dagen och haft ett problem. Ja. Det är så, alltså, jag behöver hjälp med en ekvation, kan du hjälpa mig? Okej. Alltså, x är lika med din snäll. Wow, fan vad fint du. Vad gör du så ofta? Är vi, nej, men vi snackar. Nej, jag måste bara hälsa på dig. Fan vad snygg, vad heter du? Gabriella. Mohammed, trevligt. Vad kul. Har du bråttom eller så får du fixa någonting? Nej, det är okej. Kom, vi fixar någonting, kom. Är hon med dig förresten? With you? No. Vänta, nej, vad händer? Vänta, vad gör ni? Följa med. Såg du? Yes. Did you see? Yes. Hon såg, hon, va? Berätta en bild. Hade du träffat med henne eller? Ja, jag hade träffat med henne. Jag skulle... Jag var ju med henne. Såg du? Ja. Han tog henne från mig. Hi, my name is Gabriella. Yeah, I'm Mila. What you're from? I come from Eritrean country. What? I come from Eritrea. Oh, that's nice. I come from Serbia. Yeah. Oh, how long do you stay here? English. Why you talk to my girl? Why? No, I did not talk to them. Why you talk to her? Why you talk to my girl? No. Brother me, Michelle. Me? Huh? Why? Name the loot, okay. Why you talk to her? No. What the vendor? Sorry. Huh? It's sorry. Inga problem, bro. Nej, det är vad säger? Ha? Vad säger du? Why you talk to my girl? Do. We're not talking. Okej, hejdå. Jalla, hejdå. Thanks, man. Hur gammal är du? Jag är 19. 19? Jag är lite yngre, men det är inte så stort ut mellan dem. Känner ni varandra? Ni känner inte varandra? Okej, bara så det inte är din dotter eller något. Här kan du skriva in... Ey, förlåt, jag såg det bara. Jag måste hälsa. Fan, vad snygg det är. Vad heter du? Momo, trevlig. Vad känner du den, eller? Du skulle ta en snap. Nej, skriv in här. Ey, lyssna. Det är chill, alltså. Vi kan... Kom in. Fuck det här, alltså. Är du inne? Inte? Okej. Alltså, vad? Såg du det? Vad var det? Va? Alltså va? För riktigt? Tack så mycket för att ni kollade på videon. Som sagt, jag fick hjälp av mina sköna kompisar här. Kikos Instagram kommer vara här. Gabbys Instagram kommer vara här. Karls Instagram kommer vara här. Och de två har även en YouTube-kanal. Jag länkar deras YouTube-kanal här nere så ni försöker in dem. Glöm även inte att kolla in videon vi gjorde på Karls kanal. Den är jävligt fet. Jag länkar den här nere också. Så ses vi nästa gång. Ha det bra. Peace.